Hej på allihopa, välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Nu tänkte jag filma lite här. Hoppas ni såg min förra video när jag failade. Alltså jag skulle göra samma sak, jag skulle prata men plötsligt så flög den här sladden här, kolla. Den här långa kabeln, den, bara såhär, den var på bordet här. Så bara ramlade ner och drog hela min mobil så här. Bra tur att inte den ramlade på golvet, då skulle jag verkligen få sprickor alltså. Men ja, jag tänkte bara prata lite. För nu, som ni vet, så gör jag ju videos oftast. Mycket mer än vad jag gjorde förut. Nu är jag varje dag, lägger jag upp videos varje dag. Idag har jag till exempel lagt en, två, tre videos har jag lagt upp på YouTube. Och det är ganska bra väl. Det gillar jag i alla fall. Det tycker jag är bra. Och jag lägger säkert mer upp idag. Mer idag, kanske sen eller imorgon. Men jag har varit förkyld som ni hör på min röst. Ursäkta av håret, alltså jag har haft mössa på mig, det bara förstör hela håret. Men ja, imorgon ska jag på skolan, jag har varit sjuk i 2 dagar nu men nu känner jag mig frisk och imorgon så kommer jag till skolan på onsdag. Och sen efter skolan så åker jag direkt till Liseberg. Jag går inte på fritids eller något mer. Och sen på torsdag och fredag, lördag och söndag ska jag till Liseberg. Jag tror lördag också, ja det tror jag. Ja, men nu sitter jag här och chillar, inte chillar, jag håller på att redigera eller ja, kollar in min kanal helt enkelt där. Som ni ser, det är väldigt ljust här, tror jag ser. Det är inget jag kan hjälpa åt, som ni ser, så håller jag på och kollar in min kanal här lite. Mina videos här. Min senaste fail. Och så håller jag på och kollar in min kanal så att allt stämmer bra. Yes. Men jag också ska tänka att jag ska redigera. Och så tänkte jag faktiskt, om ni vill nu, kommentera här nere. Jag planerar på att börja med challenges igen om ni vill det. Så kommentera här och tumma upp videon om ni tycker det. Prenumerera på kanalen också och kommentera det som är mest det viktigaste på just på den här videon. Kommentera om ni vill att jag ska fortsätta med en challenge. Jag har gjort challenges för ett år eller 2 år sedan så här. Det var ju med Chubby Bunny och så var det Water Challenge. Ettan och del två. Water Challenge tyckte jag själv var jätterolig så jag vet inte om jag kan riktigt hitta den längre här men jag ska försöka hitta den. Det var då toaletten här hemma och så fick man hålla vatten i munnen så fick man ja. Då fick jag försöka hålla den i munnen så länge som möjligt men det gick inte så bra. Nu ska jag bara försöka hitta den så länge jag pratar med er. Ja, här var den. Kolla här nu. Den ser så här. Jag vet inte som ni ser, jag måste bara kolla. Hoppas ni ser den. Jag ska i alla fall. Kolla här. Så här ser den ut. Hej, välkommen till en ny video. Ni minns den här lite konstig såg ut här men inte konstigt att jag såg ut men det var lite konstigt, jag var inte 13 år här. Så var lite konstigt, jag såg, vet inte hur jag gjorde alltså. Och väldigt ljus röst måste jag också säga. Ja, hörde ni hur jag pratade? Oh, jag var väldigt liten, eller jag var inte liten, jag var 12 eller vänta, när var det här ens? Jag ska kolla. 2017, för 2 år sedan, då var jag 11 år och så hade jag så jäkla ljus röst. Nu har jag så mörk röst, till och med förra året, för några månader sedan hade jag ganska ljus röst. Men nu har jag, oh my god, alltså jag har jättemörk röst, från ingenstans kom det bara. Jag växer så, då får man ju mörk röst, förhoppningsvis får alla det med. Ja, den har 114 visningar, 114, inte 117. Och det uppskattar jag väldigt mycket. Tack så jättemycket alla fans. För att ni vill göra så att jag får många ska. Dock måste jag erkänna att. Eller måste fråga er. Varför har jag börjat att få så lite visningar det här året? Tycker ni inte om min kanal längre som ni gjorde förut? För att kolla till exempel min cover när jag sjunger. Jag lirade den här 3,5 000. Och det var bara för ett år sedan. Och man kan få så mycket på ett år. Men det är ganska mycket men ja. Jag hade mer visningar förr än vad jag hade nu. Och så här. 1500, 700, jag hade så här 100, hundratals visningar, så här 100, 100 på allt, 516 så här. Jag hade nästan aldrig så här, under 100 så jag fattar inte men
Kommentera vad ni vill att jag ska göra. Jag tänker, jag planerar på att göra challenges igen. Inte bara challenges självklart. Jag ska vlogga, jag ska prata, jag ska spela självklart. Men jag ska göra challenges också, ska jag se vad ni tycker om det. Om ni vill då så får ni kommentera här. Och så kanske nästa video nu kommer bli en challenge. Det får vi se. Water challenge eller Shabby Bunny. Det var ju länge sedan och challenges brukar vara roligt kanske för vissa människor. Men ja, det var ju det jag tänkte fråga er alla. Så hoppas ni uppskattar. Kommentera gärna återigen då. Kommentera om ni vill att jag ska göra en challenge. Om jag ska börja med challenges också. Och så ses vi i nästa video. Tumma upp, prenumerera på min kanal. Hej då!